Det här är ESIM 364, en kompetent enhet för övervakning, överföring av larmer och fjärrstyrning via SMS. Häng med, ska jag berätta mer. ESIM 364, den har 4 utgångar och 12 ingångar som man kan ansluta till olika funktioner. De här funktionerna kan man övervaka och fjärrstyra via SMS. ESIM 364, den har plats för ett eller två SIM-kort beroende på vilken modell man väljer. När man använder ESIM 364 som ett larm så har man möjlighet att ansluta 12 ingångar direkt på kortet, och sen finns det expansionskort för ytterligare ingångar. Och här kan man ansluta då magnetkontakter eller andra typer av saker som man vill övervaka. Det kan vara reläfunktioner om man har en driftövervakningsapplikation till exempel. Och ESIM 364, den har ju inbyggd trådlös kommunikation som går på 868 MHz-bandet med en ganska hög säkerhet. Alla sensorer i nätet kontrolleras löpande, och om någonting går fel så får man veta det via SMS, och man kan även aktivera till exempel en siren om man tappar kommunikationen. Och om man då vill använda det som ett larm, då måste man ju kunna slå på larmet, och då kan man antingen då skicka SMS till enheten eller ringa till den för att slå av och på larmet om man då ringer från ett behörigt nummer. Sen finns det också då ett par olika former av knappsatser. Det här är en sån variant, den har både då en trådlös knappsats och det finns i trådat utförande. Sen finns det även en med LCD som har lite mer information på skärmen och som även finns på svenska. Det finns också en enkel typ av fjärrstyrning med knappar för att slå av och på larmet. Det finns larmbrickor, beröringsfria brickor där man då bara lägger emot larmbrickan för att slå på av larmet. Sen finns det en rad andra trådlösa tillbehör, till exempel olika sirener. Det finns rörelsedetektorer, det finns även magnetkontakter. Och sen så finns det även IO-kort, och IO-kortet eller reläkortet gör att man då kan styra funktioner som ligger utanför där man kan dra tråd. Och de här är då även inkapslade i en vattentät kåpa. Så man kan till exempel då sätta den här utomhus för att övervaka eller styra en funktion. Och alla de här trådlösa tillbehörerna, de har inbyggda batterier som man lätt kan byta själv, vilket minskar behovet av att en servicetekniker kommer ut på plats. ESIM 364, den har anslutningsmöjlighet för temperatursensorer, och de här temperatursensorerna, de kan då styra olika funktioner eller till exempel skicka SMS när en viss temperaturvärde uppnås, och den kan täcka ända ner från minus 55 upp till plus 125 grader. Och när den når det temperaturvärdet som du har ställt in den på, då kan den då antingen styra en utgång, till exempel slå på eller av värme. Det kan vara så att den ska starta eller stoppa en fläktanläggning eller en pelletspanna eller liknande. Och de här temperatursensorerna, de är dels väldigt kostnadseffektiva. De kostar från 200 kronor uppåt ungefär, men upp mellan 200 och 400 kronor så kan man då hitta temperatursensorer i vårt utbud. Temperatursensorerna, då finns både för inomhusbruk, då har vi till exempel en rumsgivare, och den här kan man då sätta upp i olika rum för att mäta inomhustemperaturen, och klarar då inte fuktigt klimat. Det finns även en version som är för utomhusbruk, och den här klarar definitivt att sitta utomhus och i fuktigare utrymme. Vi har olika former av industriella givare. Det här är då en vattentät givare, och det andra är en anläggningsgivare för rör. Och de här kan då användas för att mäta temperaturerna i olika typer av processer, eller till exempel inkommande vatten i ett hus för att bevaka att det inte fryser. ESIM 364 kan då kopplas till kontaktorer eller reläer beroende på om man vill styra en liten eller en stor last. Alla värden ifrån de här termostaterna, de kan hämtas via SMS. Det här gör det möjligt att avläsa olika tempvärden. I vårt sortiment så har vi dels ett plåtskåp där man får plats med ESIM 364 och batteri. Vi har också en mer industriell kapsling med IP65, och där vi har både reläer och nätaggregat inmonterat på det här sättet. Det finns ju även då tillbehör som också är IP-klassade, till exempel den här relä-kortet där man kan styra funktioner. Och använder man då ESIM 364 i en industriell miljö eller en tyngre miljö, fungerar det? Ja, vi vet att det fungerar. Vi har installerat ett antal olika driftövervakningsapplikationer där man till exempel vill mäta temperaturer på rör eller olika processer. Eller man kanske har en så pass tung miljö
att man behöver ha en vattentät temperaturgivare. Exempel på ställen där den här finns, det är olika ventilationsanläggningar, fastigheter, installationer med pelletsbrännare, vattenverk, avloppsverk och kraftstationer. ESIN 364, den har inbyggd GSM-modul och plats för SIM-kort. Den är inte bunden till någon operatör. Det går bra att välja valfri GSM-operatör. ESIN 364, den har då två stycken anslutningar för antenner. Den ena är för GSM och den andra för det inbyggda trådlösa nätverket. På ena sidan så är det anslutning för backup-batteri. På motstående sida så finns det då anslutning för USB. Och USB-kontakten använder man för att programmera den via konfigurationsverktyget till exempel. I paketet till ESIN 364 så följer också med två stycken antenner och en påse med tillbehör. Och här finns det då en summer som man kan använda för att höra när man aktiverar och deaktiverar larmet. Och det finns också en mikrofon. ESIM 364, den kan programmeras via SMS. Så det finns en enkel kom-igång-instruktion på vår hemsida. Och sen så finns det också en installationsmanual på engelska som är ännu utförligare. Jag tänkte gå igenom de mest grundläggande funktionerna i konfigurationsprogrammet så att du enkelt ska kunna komma igång med den här produkten. Då startar vi konfigurationsprogrammet för ESIM 364 och vi väljer att trycka på USB connection och att ansluta till enheten. Och här kan vi då bara välja att trycka continue. Vi anger ett användarnamn och ett telefonnummer och i det här fallet så tar vi med landsnummer och skippar första nollan. Och det är viktigt att man har rätt telefonformat här. Konsultera manualen om du känner dig osäker. Man måste också ställa in ett SMS-password. Vi tar 1234 som default. Här har vi en info-scheduler. Den skickar ett info-SMS varje dag vid klockan 11. Och i och med att vi skriver 1 på dagar så kommer den då att skicka det varenda dag klockan 11. Eller vid 0 kommer den aldrig skicka det. Men använd den här funktionen, den är väldigt, väldigt användbar. Framförallt så håller den kommunikationen igång och man vet att enheten finns kvar där ute. Call in case of alarm, den ringer då alltså upp om det blir larm och någon som default skickar en SMS. Man kan också välja då att skicka larm till alla användare. Under fliken management, här har vi då möjlighet att få ett SMS om elen försvinner. Jag brukar som default tycka att 3 minuter är ganska lagom, så vi ändrar de här tiderna till 180 sekunder istället. Vi har möjlighet att aktivera en siren och tala om hur länge den ska låta. Och om GSM-signalen ska försvinna så kan vi till exempel välja att aktivera utgång 1. Och det är bra om man har den här för värmestyrning. Om GSM-kontakten försvinner så går den som default upp på normal värme. Det känns ganska tryggt. Zoner kallas då ingångarna för och den här enheten är konfigurerad just nu med 6 ingångar och här kan man då välja med att ha en ingång som ska vara till exempel aktiv hela tiden då. Vi har möjligheten här att ansluta en expansionsmodul och om vi har trådlösa enheter i vårt system så dyker de upp här. Keypads, det är då de larmpaneler som används för att stänga av och slå på larmet vid dörrar till exempel. Vi har utgångar och utgångarna kan vi nämna. Ange valfritt namn på. Vi kan till exempel kalla den här för värme. Och vi kan kalla den här för... Observera att man inte kan använda å, ä, ö. Och här har vi också då utgångar på expansionsmoduler eller utgångar på trådlösa enheter. Control scheduler, där har man då möjlighet att lägga till olika funktioner. Man kan då till exempel välja här som nummer 1 så väljer vi att slå på utgång turn on här då, utgång C1 när och då kan vi då välja en scheduler och här kan vi då välja en scheduler, det vill säga vi kan tidsbestämma den här att vi vill att den här ska slå på varje dag klockan 8 på morgonen. Och slå av klockan 12. Och då har vi då helt enkelt valt att utgång 1 ska slå igång när den här tidsinställningen börjar. Sen får vi då välja att den ska slås av när scheduler ends. Och då väljer vi samma scheduler. Då har vi det här, utgången C1, slå på. Och utgången C1 slår av.
Nu när jag konfigurerar den här har jag inga temp-sensorer anslutna. Men man kan ju då till exempel välja temperature falls eller temperature rises. Och det är här man kan då styra värmen beroende på temp-sensorn. Och om vi väljer temperature falls så får vi då upp här en lista med upp till 8 olika temp-sensorer och vilket temperaturvärde de ska ha. Och här ser vi då de här olika temp-sensorerna där man då kan, när man har en ansluten sensor, namnge den, man kan se temperaturen i realtid och sen så sätter vi vilka gränser som vi kan tillåta för de här. Och det här är också då så att man kan styra temperaturen beroende på olika klockslag eller så kan man då helt enkelt välja att alltid ha den på. Här kan man lägga till trådlösa enheter och det gör man då genom att ange ID på den enheten man ska lägga till och sen kan man då se vilken signalstyrka som de har här. Under peripheral devices här finns då temp-sensorer. Vi har även keyboards, det vill säga de här passagepanelerna och även larmbrickorna, i-button, de finns här också. När vi är färdiga med all konfiguration, då väljer vi att skriva inställningarna till enheten. Vi trycker på diskettikonen och vi ser att den jobbar med att ladda ner inställningarna. Det tar en liten stund, men det är väl värt att spara det. Det här var de mest grundläggande inställningarna. Det finns en installationsmanual på vår hemsida som är väldigt omfattande och sen så finns vi naturligtvis alltid där att hjälpa till om du har några frågor runt eSIM 364. eSIM 364 det är en allsidig produkt som kan användas till många olika uppgifter. Jag använder den här själv och jag vet att det är ovärderligt att kunna ta reda på vilken temperatur jag har hemma till exempel vid olika klockslag. Veta att alla larmsensorer fungerar, veta att strömmen är där den ska. Och veta att jag får ett sms om jag får ett strömavbrott till exempel. eSIM 364 den är dessutom vettigt prissatt och ger en bra möjlighet att fjärrövervaka liten som stor process. Om du har några ytterligare frågor om eSIM 364 så hör av dig till oss. Vi kan svara på alla frågor ifrån värmestyrning till olika larmsystem beroende på hur din applikation ser ut. Men hör gärna av dig och bolla idéer med oss.